Få kontroll vid smärta. Introduktion i vår grundkurs. Del 1. Vad är smärta? Ja, hej och välkomna till en kurs som inte bara ska ge dig nya kunskaper utan också färdigheter som kan hjälpa dig att bemästra smärta. Vare sig du precis har gjort illa eller haft ont i 30 år eller en vårdperson eller anhörig som ska hjälpa andra. Vi som ska lotsa dig, det är jag, Björn Brage, legitimerad läkare och specialist i smärtlindring, narkos och intensivvård. Och så är det jag, Britt Brage, samma efternamn. Jag är legitimerad fysioterapeut och specialist i smärta och smärtrehabilitering. Och jag är också fildoktor med en avhandling om utmattning hos främst kvinnor. Och tillsammans så har vi lett smärtkliniker i 40 år. Och utbildat tusentals läkare och vårdprofessioner om smärta. Och vi har också båda undervisat på Karolinska institutet. Ja, särskilt du då Britt som har hållit på med det i många år. Det är viktigt alltså att den här kursen vilar på den senaste vetenskapen om smärta, om hjärnan och om behandlingar. Varje avsnitt är cirka 7 minuter, den tid det tar för mig att baka en sockerkaka. Men hur det går till kan vi ta någon annan gång. Ja Björn, alltså vi håller oss till smärtvetenskapen även om du bakar jättegoda sockerkakor. Men vi ska nu framförallt ägna oss åt det här spännande området. En sån värld som har utvecklats så otroligt under den tiden vi har hållit på. Och låt oss därför börja med en översikt av kursen. Om du är en stressad typ eller bara lite lat så kanske den här sammanfattningen i 2 delar räcker. Men om du är en person som också vill förstå och använda dig av kunskaperna så kommer du att vilja gå vidare tror vi och också gå våra övningar. Då kör vi. Ja. I det första avsnittet så berättar vi om vad den absoluta förutsättningen är för att kunna kontrollera och minska sin smärta, nämligen att förstå hur den uppstår. Med smärta menar vi också värk och ont. Själva definitionen är att det är en obehaglig upplevelse som vi sätter i samband med en kroppslig skada eller att det är en risk för en skada. Men redan från start så ska vi lära oss att det behöver inte finnas någon skada. Smärtan är precis lika verklig för det. Vi ska visa att det är hjärnan som skapar smärta som svar på ett uppfattat hot. Det är en överlevnads- och skyddsmekanism som vi har som jämför allting med gamla erfarenheter. Om man till exempel har blivit biten som barn av en arg hund, då kan man reagera med smärta senare i livet. Och redan när man ser en liknande hund, fast man kanske inte minns händelsen och inte förstår sambandet. Det är hjärnan som har gjort jämförelser och kommit fram till att situationen är farlig med den här hunden. Ett hot. Och vi ska visa hur hjärnan blixtsnabbt gissar om det här hotet är allvarligt eller inte. Gissningen är ett viktigt kroppsligt skydd som är mycket snabbare än våra medvetna reaktioner. Kroppen måste alltså snabbt ställas in på försvar och då kommer smärtan in som någonting bra. Och på den här bilden ser vi hur det tänder till i de lägre omedvetna delarna av hjärnan. Här har vi en sann bild av en finsk soldat med svår bukskada som verkar må bra och är glad före behandling och läkarvård. Som akut- och helikopterläkare så har jag sett många sådana svåra skador där patienten inte har så ont. Som i det här fallet. Men hur kan det komma sig att den här grabben med den här svåra skadan i krig faktiskt ler? Ja, men han kanske upplever att det finns inget dödshot från kulor längre. Och han förstår att han får bra vård och att han får komma hem från kriget, tror jag. Så hjärnan uppfattar läget nu som säkert och behöver ingen smärta. Så att det hör inte riktigt ihop det här med smärta och skada, i alla fall inte proportionellt. Och det här avsnittet, att förstå hotsystemet, ska vi visa varför. Det är vår tolkning av hot som avgör. Hjärnans tolkning. Och också varför tidigare jobbiga upplevelser spelar så stor roll. Att man kan ha smärta utan att det finns någon skada. Särskilt sådana upplevelser man har haft när man var barn. Under den tiden då nervsystemet var väldigt omoget och fortfarande formades. När man har satt sig in i det här. Då förstår man också att vi har en fantastisk möjlighet att omprogrammera smärtsystemet och nervsystemet. Och den omprogrammeringen, den gör man i kroppen.
Det är där den är lagrad. Det är det som har varit ett misstag under många år, att man har trott att det var i knoppen. Men det är i kroppen. Och man behöver alltså inte gå in i de svåra sakerna man har upplevt för att laga. Det är viktigt. Mm. Du har rätt att få en smärtdiagnos. Och du lär väl tala om för oss vem som ger oss den rätten? Ja, det finns lag på det. Har man akut smärta handlar det oftast om att ställa diagnos på skadan eller sjukdomen och sen ge medicin eller behandling. Men för behandling av långvarig smärta, då måste man ta reda på vad det är för typ av smärta. Och det här avsnittet koncentrerar oss på de 3 huvudtyperna som finns. Okay. Det är skadesmärta, det vill säga efter en skada i vävnaderna, kroppens vävnader, så kallad nociceptiv smärta. Och det är nervsmärta, skada på nerven. Och det är utbredd värk och ont, det kallas nu för tiden för nociplastisk smärta. Långvarigt, det blir efter 3-6 månader, eller kanske ännu tidigare om det är helt ovanligt läkningsförlopp. Jag har mött många som aldrig har fått någon förklaring på sin smärta innan de kom till oss. Och fast det enligt lagen ska ske skyndsamt. Och att det är det vanligaste skälet till att man söker vård. Smärta. Man måste kräva sin rätt att få hjälp. Absolut. Och skyndsamt. När vi började med smärtklinik så stod det psykogen eller psykisk smärta på var och varannan remiss. Dessbättre är det ju inte så nu för tiden. Och faktum är att det är otroligt få patienter som har smärta utan någon som helst kroppslig bakgrund. Psykisk smärta. Någon enstaka med psykos eller så. I det här kursavsnittet ska vi berätta om vad som gör och att man blir påverkad i sitt mående i övrigt när man har smärta. Och oro och säkerhet är ju någonting som ökar smärtan. Och det vore väl konstigt och till och med onormalt om man kan ha ett så svårt symptom som smärta och ta det som en klackspark utan att bli nedstämd eller orolig. Ja, man ska bli orolig om man inte är orolig. Ja. Ja. Trötthet, yrsel, magbesvär och så vidare. Ja, det är otroligt vanligt med sådana följder vid smärta. Jag har mött många patienter med ME eller post-covid som har 7-8 diagnoser. Som hjärtbesvär, blodtryck, magbesvär, trötthet förstås och yrsel och mycket annat. I min avhandling så visade jag att de har störning i det autonoma nervsystemet. Autonoma nervsystemet? Ja, det är det nervsystemet som vi inte kan påverka med viljan. Men det har också kommit fram att det är på det viset i mycket annan forskning. Ja, det är även en riktig häxbrygd det här och samtidiga besvär utav allt som man kan sätta samman med stress egentligen. Och stress, den största kanske är smärtan i sig. I vården har man uppfunnit ett konstigt begrepp som betyder ungefär: det här förstår jag mig inte på. Det är det så kallade medicinskt oförklarade symptom, eller förkortat MOS, som ibland till och med används som diagnos för att slippa utreda eller till och med avråda från utredning. MOS, det är väl egentligen mest snömos. Ja. Undersöker man patienterna och förstår den moderna fysiologin hittar man också förklaringar. Ja. All smärta uppstår i hjärnan. Att hjärnan är föränderlig var ingenting som vi visste när vi började med smärtverksamhet för 40 år sedan. Tvärtom. Vi trodde på den tiden att hjärnan var gjord en gång för alla i barndomen. Men nu vet vi bättre. I själva verket är det ju otroligt att hjärnan skulle vara huggen i sten när vår kropp i övrigt hela tiden anpassar sig. Vi är, som det heter, bioplastiska. Som modellerar. Men det betyder ju också att hjärnan som kommit på fel spår kan bli överbeskyddande och
tända smärta alldeles för ofta. Mm. Och då kanske man, om den är plastisk, också kan ändra hjärnan till det bättre. Absolut, och i det här avsnittet visar vi hur systemet fungerar. Och inte minst viktigt vad det är med vad som händer med oss våra allra första veckor och år. Och hur vi senare i livet kan göra olika övningar och behandlingar som vi använder på den plastiska hjärnans förmåga att ändras till det bättre när det har gått snett. Och bli mer ändamålsenlig i sina reaktioner. Och varje avsnitt i våra kurser avslutas med en kort sån övning. Vad bra. Prediktioner, hjärnans gissningar. Ja, den nya forskningen som är allra intressantast tycker vi är den som visar hur hjärnan bevakar alla tänkbara hot genom att hela tiden gissa vad som ska hända nästa ögonblick. Till exempel så måste den gissa i exemplet här, är det som ligger framför oss på vägen, är det en gren eller är det en farlig orm? Och då kan den gissa rätt eller den kan gissa fel beroende på vad den har för erfarenheter. Men för att kroppen ska hinna reagera så måste den vara beredd innan den vet exakt vilket det är. Och för att klara av det så bygger hjärnan en inre modell utav omgivningen. Alltså våra gamla erfarenheter i en minnesbank som den hela tiden stämmer av med. Och känner den, det här är någonting jag varit med om förut, en orm som biter, då upplever vi det som ett svårt hot och hjärnan tänder smärta omedelbart. Och med en modern magnetkamera eller andra avbildningar så kan man se det här millisekund för millisekund. All smärta uppstår i hjärnan. Ja. The strain in pain lies mainly in the brain. Och här kan pudelns kärna vara. Om hjärnan hela tiden tror att vi är utsatta för hot, då stängs smärtan inte av. Precis. Ja, när du är klar med den här delen av vår smärtskola, då förstår du mer om hur smärta uppstår och vilket fint skydd den är mot skador och hot, men också hur långvarig smärta kan finnas kvar när skadorna har läkt och inte längre har någon bra funktion för oss, den smärtan. I nästa del ska vi gå igenom diagnoser och behandlingar. Det ska bli spännande. Det ska det bli. Tack för den här gången. Till slut, information om vår klinik på Karlavägen i Stockholm finns på www.brage.se. Vår utbildning ska ge kunskap. Medicinska råd får du av din läkare eller på regionens eller 1177.se's hemsidor. Vi fortsätter att följa den vetenskapliga utvecklingen om smärta. Referenser och mer material hittar du på vår hemsida björnobritt.se.